De rånade mig, tog min match, tog segern ifrån mig. En match där jag var vinnaren. Efter matchen så kände jag att det räcker inte med jämna matcher, utan nu måste jag slå ännu hårdare. Slå dem ännu mer än vad jag gjorde, och det gäller att träna hårdare än vad jag gjort inför den matchen och vad jag gjort tidigare. Så det är ännu mer träning och ännu hårdare satsning. Målet är ett OS 2016, det finns inget annat. Jag ska bli bättre än vad jag någonsin har varit. Du är en motståndare som är minst lika stark som du, som vill slå dig, som vill ge dig stryk. Ge inte honom stryk, då får jag stryk. Du har både själv att lita på, och så då gäller det att du har gjort din läxa, eller att du har tränat och du är förberedd. Du tvingas träna och tänka boxning dygnet runt. Kliver upp på morgonen, springa 10-15 kilometer varje dag. Har man en dröm och uppfyller den drömmen man brinner för, så är det värt allting. Men du offrar allt. Det är ett sånt liv man lever som boxare.